Det märks, svarade Don Quixote, att du inte är hemmastad i sånt som rör äventyr. Det är jättar minsann, och är du rädd så laga dig undan och läs dina bönor. För jag ska inlåta mig med dem i en grym och farlig strid. Sägande detta så sparade han sin häst och Rosinante utan att bry sig om sin vapendragare Sancho, som skrek till honom att utan tvivel var väderkvarnar och inte jättar som han ämnade anfalla. Men han var så säker på att det var jättar att han varken hörde vapendragaren Sanchos rop eller märkte fiendens beskaffenhet, fastän han redan var helt nära, utan ropade med hög röst: "Fly inte, fega och eländiga varelser, ty det är en ensam riddare som angriper er." Just då kom en vindkåre och de stora vingarna började röra sig. När Don Quixote såg detta utbrast han: "Nå, om ni också sätter i rörelse flera armar än jätten Briardes hade, så ska ni dyrt förplikta därför." Och med dessa ord så anbefallde han sig av hela sitt hjärta åt sin dyrkade Dulcinea, med bön om att hon i ett så avgörande ögonblick måtte bistå honom. Och väl betäckt med sin sköld och med lansen lagt till anfall, så sprängde han och stad i så starka lopp som Rosinante förmådde, och drabbade ihop med den första kvarnen. Men just då han gav henne en lansstöt mot vingen, svängde vinden till denna med så förskräcklig fart att den bröt lansen i bitar, och tog med sig både häst och ryttare, så att den rätt ille medfarne rullade utåt fältet.